vi har lite grejer här så kan vi komma in långt. Jag har en flash och sen med den så kommer vi, så att vi springer. Vänta på den här smoken. När den flashar då går vi liksom. Throwing flashbang. Flashbang. Flashbang out. Så. Hostages coming out. Gå långa. Han är inne i andra hostage-rummet. Om det går där så är det lugnt. Så hinner du, kom igen. Nej. Just rescue. Gött. Alltså jag fick alla kills. Ja, det blev ingen roll egentligen, men det var fult. Bra executed, tack att du hängde på.